22, 33 eller 22, 11. Hur stor är förändringen i procent då förändringsfaktorn är 1,17? Så. A. Förändringsfaktor är lika med 1,17. Det vill säga, om vi multiplicerar det med 100, 100%, då får vi 117%. Så är vi 117%, subtraherar med 100, då får vi 17%. Vad är det nu? Den här som heter förändringen. Ökning. Den har ökat. Ökning av 17%. Okej, B. Har vi 0,93. Multiplicerar vi det med 100%, så får vi 93%. Så har vi 100%. Subtraherar vi med 93%. Så får vi 7%. Och det här är minskning. Vi tar C. Ser C. 1,4. Multiplicerar vi med 100%. Så får vi 140%. Så har vi 140%. Så tar vi med 100%. Så får vi 40%. Och det här är ökning. Därför vi har mer än 100 om man ser så. Den sista nu då. D. 0,8. Multiplicerar du med 100% så får vi 80%. Får vi 100% så tar vi med 80%. Ser ni att det är mindre än 100 så får vi 20%. Och det här är förändringen, men den här är minskning. Så,